Jag har precis kommit hem från Göteborg en tur och där var det ju så otroligt torrt. Det har inte regnat på flera veckor. Och då är det ju krångligt att odla grönsaker. Man måste ligga i och vattna jättemycket. Här hemma i Småland har vi haft en fantastisk mix den här sommaren. Det har regnat och sen har det varit de här soliga, fina, varma dagarna emellanåt. Och det har ju verkligen gett fint resultat i grönsaksodlingen. Det är så otroligt frodigt. Både i odlingen men också i naturen. Alla träden har fortsatt jättefina blad. Man har inte släppts i panik och blivit torra och prassliga och bruna och sådär. Utan allting är verkligen jättefint. Men det är mycket som hänger på vatten alltså. Nu ringer bevattningslarmet. Ska vi bara åtgärda lite. Faktum är att flera av grönsakerna som jag odlar och som är vanliga i alla möjliga trädgårdar är direkt beroende av vatten för att ge någon skörd överhuvudtaget och få det ens vara lönt att odla. Medan andra grönsaker är mer tillåtande och klarar av att stå och stampa och sånt där. Men långt ifrån alla grönsaker gör det och det kan vara förvånande när man odlar en grönsak för första gången och inte förstår kanske riktigt sambandet då. Jag står här vid en rad med ärtor. Jag har flera olika sorters ärtor i odlingen i år, kanske 6 olika sorter. Just det här är en rad med en hyfsat lågväxande märgärt heter det. Och märgärt hör till de här som faktiskt måste ha vatten för att orka producera. Det gäller nästan alla ärtor. Och det är liksom det här stadiet från det att de har blommat till att de börjar och producera lilla ärtskidan. För den ska ju sedan fyllas då med ärtor som växer upp ordentligt och blir precis så här liksom bulliga. De ska vara gröna, fina. Det här är ju sådana här ärtor sen som man köper i frysdisken. Och det är alltså en av de grönsaker som man måste tänka på att vattna ordentligt. Och det här är ju det här nya kvarteret som vi startade med en presenning. Tänk att det har blivit så här fint. Det är dock det enda kvarteret i hela köksträdgården nu som inte är kopplat till en bevattningsslinga. Så det är dags för mig att fixa det nu. Då kan jag koppla av ännu mer. Och om jag har räknat rätt nu, jag kanske inte har gjort det. 1, 2, 3, 4, 5. Jag behöver ha 6 stycken slangar så jag ska klippa en till. Koppla ihop det. Sen kan jag koppla av. Och rensa ärtor. Jag har haft någon typ av bevattningslösning nästan sedan köksträdgården var ny 2011 och det har hjälpt mig jättemycket. Utan det hade jag inte kunnat odla så här stort och tätt tillsammans och också under en väldigt lång del av året. Och det som jag tänker på då, det är ju en typ av bevattning som vattnar ett större område automatiskt eller allt på en gång utan min inblandning. För allting som frigör tid i odlingen, det ger mig några minuter extra att odla ännu mer, att sköta odlingen, njuta mer och vara gladare odlare helt enkelt. Faktum är ju att när det rent fysiskt och tidsmässigt hänger på att jag själv gör någonting, som att plocka upp en vattenslang och gå runt på hela den här stora ytan, det är ju 400 kvadratmeter, och faktiskt själv liksom vattna. Så 1, det är inte säkert att det blir gjort, och 2, det är inte säkert att jag vattnar så mycket som växterna faktiskt behöver. Och det där är ganska svårt att få till när man handvattnar, för man tror att nu har jag vattnat jättemycket, men sen har det kanske inte då runnit ner ordentligt till växterna, och det är ju superfrustrerande. För att när man inte vattnar ordentligt så blir växterna sämre kvalitet. Det växer inte lika frodigt och fint.
Växterna får inte den storlek som de har potential till, drabbas lättare av angrepp, kanske blir skördeklara vid en helt annan tid för de blir stressade. Alla sådana här saker hänger lätt ihop. Och då tycker jag att i min odling, när jag vill odla så här stort, så är det en väldigt fin och bra investering, för att utan bevattning så skulle det inte ge så bra resultat på den här ytan, och då är ju en stor del av arbetet faktiskt bortkastat. Så därför har jag då de här slingorna som löper över hela kvarter, och i år så har jag också varit noga med att ansluta lite grann av de här biytorna som man inte tänker på. Under bärbuskarna, där jag faktiskt kan odla mycket grönsaker också. Bakom mig har jag komposten, och den är också ansluten i år till bevattning, just för att jag ska kunna odla bra gurkväxter ovanpå komposten. Så jag har försökt att tänka smart, och de här slingorna med bevattning som löper nu genom hela trädgården, de är toppen. Och nu tänkte jag kvarter för kvarter att vi ska gå och kika lite grann, så jag hoppas att du ska få inspiration. Det här är en av de saker som ni frågar om allra mest om min odling. Bevattningen och hur jag gör för att få liksom frodiga växter. Och det här hänger så tydligt ihop. Det som tog mig ett tag att förstå när jag skulle installera bevattning var att jag skulle tänka i olika slingor. För mig var det mest naturligt att tänka att jag skulle göra en bevattning som liksom omfattade allt. Men så tänker man inte. Utan jag har gjort upp mitt bevattningssystem så att det är indelat per kvarter, och att varje kvarter omfattas av en slinga som i sin tur är kopplad till en anslutningspunkt där jag pluggar in vattenslangen. Så in med vattenslangen i en koppling. Vattnet leds genom det som kallas för en matarledning, som är en slang som löper, kan man säga, i bakkant på varje odlingsdel. Du ser, du tittar fram sådana här matarledningar i flisen. De flesta är täckta dock. Från de här matarledningarna så går det sedan slangar ut i landet. Det här är en typ av droppslang som var 30 centimeter har ett litet hål som pluppar ut vatten i en inbyggd liten tryckutjämnare så att vattnet fördelas jämnt. Väldigt fiffigt. Och sen har jag också i den här delen en bevattning som är mer av en punktbevattning, kan man säga. Jag kan visa här. Så det sitter sådana små droppspjut. Så när bevattningen är på så leder den här matarledningen vattnet till en punkt där vattnet fördelas ut på just den här platsen, 4 stycken sådana här spjut. Och sen så droppar vattnet jättefint ner på den plats där jag har satt droppspjutet. Och jag vattnar de här slingorna då kanske, det är väldigt, väldigt väderberoende, och just nu har jag ingen bevattningsdator inkopplad, utan jag vattnar liksom manuellt, ofta på morgonen när jag går upp och jobbar i trädgården. Och då kan det vara allt ifrån 20 minuter, idag har jag vattnat 40 minuter. Det beror också lite grann på den platsen som jag liksom har fokus på. Här är det ju jättesvårt, och det vet du sedan tidigare, eftersom jag har de här jättestora träden som ju, alltså de suger så ofantligt mycket vatten och näring. Så även om det har regnat så måste jag varje dag vattna för att kompensera det som träden stjäl. Och om jag inte vattnar så blir det liksom inga grönsaker. Så att det är så här frodigt och fint, och att det är helt makalöst. Det har bara med bevattningen att göra, skulle jag säga. Lite annat också, men en väldigt, väldigt stor del. Så slingor, och det här är alltså en typ av slinga. Där jag har droppbevattning som ligger på en slinga, och sen är faktiskt den här bevattningen med de här slangarna, den tillhör det här mittenkvarteret. Så nu går vi dit och kikar också. Det här är då anslutningspunkten just nu till det kvarter som är i mitten av köksträdgården. Och det är ett ganska stort kvarter. Och det är just en sån här slang som ligger platt på marken och som är perforerad var 30 centimeter. Det ligger 8 slangar rakt ner så.
med jämnt antal mellanrum. Och sen så är detta liksom den här matarledningen som ligger här i bakkant vid oreganon och som också faktiskt då skjuter ut vattnet till de här slangarna i landet och som sen läcker ut lite vatten i en svampodling i flisen. Så att verkligen försöka att maximera så mycket som möjligt. Den här matarledningen ligger sen också ut en bit i kvarteret vid Stenmuren till morötterna och annat som då bevattnas på samma sätt. En sån här slinga kan byggas jättelång. Så en enda sån anslutning kan man koppla på 200 meter med den här perforerade slangen. 200, det är jättelångt. Och därför så kopplar jag ju på nu de här 6 till antalet slangarna som ska ligga i det här kvarteret också. Så på en enda slinga nu har jag då den delen i mitten och morötterna i den lilla pluppen borta vid Stenmuren. Plugga in vattenslangen, 40 minuter, klart. Så jäkla skönt. Och det här är anslutningspunkten för vattenslangen till kvarteret nu som är bakom mig. Och de här små klunsarna som sitter på anslutningen, det är en tryckutjämnare. Och den ser till att det är ett jämnt fördelat tryck över hela bevattningsslangen så att det inte är liksom jättemycket tryck i början och sen ingenting i slutet. Så. Och det är det som är skillnaden med att använda den här typen av slang jämfört med att använda en vattenslang som man bara själv borrar hål i, för då blir det jättemycket vatten i början och ingenting på slutet. Och den här bevattningen den går nu i det här lilla kvarteret som är runt omkring mig med början i det här landet som också är nytt för i år. Det är så otroligt, det är så fuktigt och fint. Jag kan odla typ allt jag vill här. Underbart är det. Och sen går slingan bort till vinbärsbuskarna som är liksom en bonusyta där jag kan odla massa saker runt omkring vinbärsbuskarna eftersom jag har bevattning. Sen går det en slinga i alla de här landen ut från vinbärsbuskarna så att säga. Det är en slinga i varje land. Lite snålt kanske en väldigt torr sommar men det brukar funka. En sån här bevattningspunkt pluppar ut mellan 1 till 2 liter vatten per timme. Och det finns studier som visar att om man vattnar så här med en sån här droppbevattning nära växternas rötter istället för att använda en vattenspridare som sprider över ett stort område som man kanske inte ens odlar, så minskar det mängden förbrukat vatten med ungefär 70%. Och det är ju jätteviktigt nu i tider när vi har torrt stundom eller som vi som har en egen borrad brunn där vi använder och där man inte vill att det ska sina och så. Jätteviktigt. Det här kvarteret är då anslutet till en slinga som också fuskar över till det lilla område där jag har 8 pallkragar. Och där är också slingan kopplad så att den går liksom ner i komposten. Och som då gör att jag kan odla fina saker på komposten också. Så det är ju jätteviktigt. Nu har jag rensat ut en del av de här sommarens första plantering. Och hela växtplatsen är nu redo för att planteras på nytt. Jättehärligt. Det här är ju mitt stora tunnelväxthus. Och alla andra år så har det också varit ansluten till ett automatiskt bevattningssystem.
Just nu håller jag på att göra om och vattnar därför för hand, och det är ju otroligt tidskrävande och knöligt tycker jag, och det växer sämre och så. Anledningen till att jag håller på att göra om det är för att jag kom på en briljant idé i våras. Hux flux, aldrig tänkt på förut att jag skulle kunna odla utanför mitt tunnelväxthus. Så i år har jag en stor del av mina tomater, jag har paprikor och grejer, och det är i runda slängar 60 krukor som får plats här runt omkring växthuset. Skyddad miljö, det är soligt en stor del av dagen, det är helt fantastiskt. Och då kom jag på att det som jag hade tänkt att göra i tunnelväxthuset måste jag istället göra utanför tunnelväxthuset. Och jag har i flera år arbetat mycket med solcellsdriven bevattning i lite mindre system. Men nu har jag köpt ett stort system som har legat och väntat på tunnelväxthuset, men som nu behöver sättas och göras i ordning här utanför. Och det kanske är då mest för nästa år. Så jag har inte kommit så långt med det. Men jag vill verkligen slå ett slag för de här soldrivna systemen. För de är, vad man skulle kunna säga, asbra. Man har, som du ser att jag har såna vita IBC-tankar utanför växthuset. Och de fylls med vatten, regnvatten eller från kranen. Och därifrån hämtar en liten soldriven bevattningspump helt enkelt vatten. Och vattnar var 3:e timme helt av sig själv utan att man behöver göra någonting. Och det är helt genialiskt ska jag säga. Det är fantastiskt. Så den biten är jag lite sur för att jag inte har gjort helt klart. Samtidigt som jag också är nöjd med att jag inte installerade i tunnelväxthuset just först, utan att jag gjorde den här fantastiska. Kolla vad fint det är. Det är ju senare såklart än vad det mognar i växthus, men det blir otroligt fin pollinering och jättefin skörd. I gengäld kan jag ju odla många fler plantor när jag har dem utomhus. Det här är ju södersidan av vårt hus där vi har lite olika projekt. Vi målar huset den här sommaren och jag fortsätter med en fantastiskt rolig grej, och det är att göra en rosenträdgård. Så när man kliver in här så doftar det rosor, underbart. Södersidan, det är hett som i Hades och kräver massor av bevattning just här. Och ett tips till dig som vill ha en snabb quick fix, det är de här mjuka vattenslangarna som är gjorda i ett poröst material. När man pluggar in vattenslangen här så trycks vattnet ut jämnt fördelat över hela slangen och trycks ut liksom genom slangen så att den droppar försiktigt ut jämnt fördelat över hela slangen. Och de finns då som man kan lägga i 25-30 meters längder som i en slinga i en rabatt där det är lite kris just nu eller där man inte har kommit på liksom en bästa lösning. Och de använder jag faktiskt på flera ställen i köksträdgården just precis där jag håller på att förbättra någonting eller men under en kort period behöver liksom extra bevattning. Så den biten är ett jättetips. Och jag är så glad att jag har lyckats hålla mina rosor vid liv innan höstregnen kommer nu. Det är ju så svårt tycker jag att liksom råda om bevattning, och det är väl kanske därför som jag tycker att det viktigaste och enklaste är att berätta hur jag har gjort. Jag har köpt alla delar till min bevattning själv, och det känns jätteviktigt att poängtera det, för då kan jag också lyfta de sakerna som jag tycker har varit bra och företag som jag gillar. Företagen som jag handlat produkter från till min trädgård har ingen del som en spons eller så i den här videon. Och därför kan jag kosta på mig att säga att en stor del av mina bevattningssystem kommer från Jordnära som har ett jättefint utbud och också en väldigt fin kundservice. Så att om man har liksom spörsmål och frågar så får man svar som
kommer från människor som själv använder systemen, fattar hur de ska sitta ihop och så. Och det är inte självklart om man handlar bevattningsgrejer i vanliga detaljhandeln. Svårt att utveckla det liksom mer här och nu, men verkligen ta det med dig. De soldrivna systemen kommer från Impecta som också har en väldigt fin kundsupport. Om det är någonting som strular, man inte fattar hur det ska sitta ihop, så är det jättelätt att höra av sig till en svensk person som kan ge råd. Det är liksom inte bara en hänvisning till en manual på tyska, utan allting finns på svenska. Och det tycker jag är väldigt viktigt, att den liksom informationsflödet funkar för att man ska kunna använda prylarna på ett bra sätt. Nu har jag visat de här olika slingorna som finns i köksträdgården, och när sista kvarteret är anslutet så kommer kronan på verket, och det är att koppla in en bevattningsdator. Och jag har använt bevattningsdatorer förut i min köksträdgård och tycker det är så himla bra. Det bygger alltså på att vattenslangen kopplas in i den övre delen. Just den här varianten som jag har köpt ny för i år och som jag har testat under flera veckors tid i min lilla köksträdgård en bit härifrån, den funkar så bra. En värstingmodell med 4 stycken uttag som det heter. Och här kopplas då var och en av de här slingorna som vi nu har gått igenom kopplas på här. Just nu har jag då 3 stycken aktiva slingor med plats för en fjärde. Och varje uttag kan sedan programmeras så att den går på en viss tidpunkt, vattnar x antal minuter, och att man kan då koppla och programmera varje uttag till 4 stycken cykler, tror jag, per dygn. Så att jag kan vattna i princip obegränsat och behöver då inte vara på plats för att plugga in och ändra liksom vattenslangen hela tiden. Så detta är årets sommarpresent till min köksträdgård och jag är så glad för det. Ett litet varningens finger till dig som har barn och odlar tillsammans med barn är att barn kan dra ur sådana här slangar. De kan också klippa av sådana slangar. När barnen var små och rörde sig i köksträdgården så använde jag inte bevattningsdatorer eftersom jag var med om att det hände olyckor. Och när det är snålt med vatten så vill man ju inte slösa. Men verkligen ett jättefint tips faktiskt. En bevattningsdator. Det finns flera olika sorter. Just nu är det den här som jag kör på och är väldigt, väldigt nöjd. Jag ska också säga många saker här på slutet som man vill tillägga. Att alla produkter som används till bevattning, det är förbrukningsprodukter som har en livslängd och som ibland behöver bytas ut. Och det måste man bara liksom acceptera. Just nu har jag bytt ut bevattningsdatorer för att de har spruckit i den här skarven efter väldigt många års användning. Börjar droppa vatten, funkar inte riktigt. Alla typer av kopplingar, slangar går sönder. Det är inte dumt att ha ett litet reservförråd med saker också. Så spara de här grejerna som är extra från när du installerar och använd det. Sist men inte minst tänker jag att det också är respektfullt att säga någonting om vad man ska tänka på om man nu inte kan. Om man inte har råd, möjlighet, ork att installera ett bevattningssystem, vad ska man tänka på då? Och det allra viktigaste tycker jag det är att odla som här rakt ner i marken. Jättekonstigt tips kanske, men när vi odlar i sådana här upphöjda lådor så är det ju väldigt stor risk att jorden torkar ut på ett helt annat sätt än när vi odlar rakt ner i backen. Den enorma jordvolymen i backen har större och bättre kapacitet att hålla fukt och näring än upphöjda odlingslådor. Så det är liksom steg nummer 1. Och att kombinera den här odlingsmiljön med täckodling där vi lägger organiska material ovanpå jorden som håller fukten kvar i jorden och ser till att det inte dunstar är jätteviktigt också. Och tips nummer 3 det är att odla kompakt på mindre ytor som du klarar av att vattna. Välj gärna högresta växter och kombinera med sånt som växer lågt ner för att helt enkelt maxa ytan. Men om du har svårt att vattna och inte liksom bra tillgång på vatten, då krymper du ytan och vattnar ordentligt där du odlar. Och det finns 1 miljard tips till att säga om bevattning. Men den här videon kan ju inte vara hur lång som helst så vi får stanna här. Mer tips både om bevattning och annat det hittar du på www.sarabackmo.se.
Och nästa gång vi ses, då ska vi faktiskt göra en utflykt till det lilla berget som har en väl fungerande och rullande bevattning på ett stort område och där grönsakerna och blommorna frodas just nu. Vi ses nästa vecka. Hej då!